Jävlar, jag överlevde. Där är Rubius Lacusius. Han är där borta. Han är där. Åh nej, han kommer hitåt. Nej, jag är svårt skadad. Jag är svårt skadad. Hjälp mig. Hjälp! Jag kommer dö. Jag kommer dö. Nej, jag dog förra gången. Men jag kommer dö. Jag vill inte leva. Varför? Jag vill inte leva. Hjälp!